slå mig levande och dränk mig i het olja! Vad har du gjort med mitt vardagsrum? Du skulle bara måla över smutsen! Jo, men allt var liksom smutsigt. Strunt samma! Det kanske inte syns på tv. Okej, hjälp mig nu flytta soffan. Självklart, Bläckis. Vart flyttar vi den? Vänta, jag försöker få grepp om den. Så flytta den inte förrän jag... Aj! Okej, den står på min fot nu, så knuffa inte! Okej. Spongebob! Jag sa ju att du inte skulle lyfta för dig. Varför gör du sådär? Hör att du skriker där. Nej, lägg av nu. Jag flyttar den själv. Nej. Wow, Bläckfad, du är så stark. Titta, halva soffan gick av. Det är jättelätt att flytta den nu. Åh nej, de är redan här. Hämta dammsugaren och suga upp soffbitarna. Jag springer upp och lägger ett förband. Självklart. Okej, Bläckfad, jag hittade dammsugaren. Bläckfad! Jag dammsuger åt honom. Bläckfads hus är riktigt smutsigt. Jag behöver mera drag här. Okej, Spongebob, jag är klar med...